World War II memory också måste jag. One year to the pillow. Det är då. Just det, det är navnet. Det är att du vill hänga på i det. Vad? Babysitting-grann. Det ser du lobby. States mycket om båda kan ligga. Jag kan få det så. Ändå dig. Kan du lagt mig om? Nej, lov. That's good. Ja, Smutan testa. Kalau sila. Kalau jauh dia tu ni, tak betul. Step jauh ni kan boleh dia ni tu. Ja.
영상 해. 컴퓨터래. You've gone too far. Turn around with you. It's okay. 네가 보면.那边没味道。Thế hình có này. National. Donc à chaque fois de American Airlines numéro et
Sige ngayon. Är satisfied ändå. Oh. Not really. Kan du aina rulla jämna harun silleen hai. Naktuga. Buradan hazırın. Mä se